Den fria bildningen ger alla möjlighet att aktivt vara med i samhället. Våra utbildningar är öppna för alla, oberoende bakgrund eller tidigare utbildning. Det här är också bra för samhället eftersom det ökar delaktigheten och utjämnar klyftor av olika slag. Vi ser idag en ökande polarisering som skapar samhällsoro och risken är att medborgarna tappar tilliten till demokratin. Genom att skapa mötesplatser för alla stärker den fria bildningen i gemenskapen och motverkar den här utvecklingen. Under det senaste året så har vi jobbat med projektet Dags att prata för att främja samtalskulturen på svenska i Finland. Dialogpausmetoden handlar inte om att försöka övertyga varandra eller hitta ett gemensamt resultat. Det är diskussionen som är det viktiga. Vi vill ge utrymme för mer djupa dialoger, för det är då som vi kan förstå olikheter och varandra.